Jag har alltid älskat hästar. Alltid. Jag har varit besatt av dem ända sedan jag var liten. Först var min stora dröm att få rida på ridskola och få vara nära hästarna. Att få leda ut en häst i hagen var det bästa jag kunde tänka mig och jag kommer ihåg när jag fick göra det på min födelsedag. Jag var överlycklig. Sedan har drömmarna utvecklats under resans gång. Jag drömde på sikt om att få ha en egen häst och få vinna min allra första tävling. Drömmarna har förändrats genom åren, men kärleken till hästarna har alltid funnits där. Ibland har det inte gått som jag hoppats på. Men även i motgångar har jag alltid tänkt att det här kommer jag kunna tänka tillbaka på när det går bra igen. Jag har blivit sporrad av det, även när det har gått mindre bra. Att jag sedan vann finalen av Lövsta Future Challenge på Friends Arena var otroligt stort för mig. Bara det att få vinna i en sån stor arena i sin hemstad var väldigt speciellt. När jag rider känns det inte som ett jobb, utan mer som tankeöverföring. Det är väldigt häftigt att känna samspelet med så stort djur utan att använda ord. Att uppnå drömmarna tillsammans.